Öppna inställningsprogrammet Nätverk och klicka på Lägg till. Lägg till protokoll. Markera sedan Microsoft och tala om att du vill installera TCP/IP. Sen kan du aktivera fönstret bakom och klicka på OK. Sen markerar man TCP/IP som nu är lagt till och väljer egenskaper. Här skriver du sedan i den IP-adress som du har fått ifrån din leverantör. Och du bör ha fått noggranna anvisningar ifrån leverantören över vilken IP-adress som du har fått, om du inte har fått en automatiskt tilldelad adress. Och sen fyller du i också vilken subnet mask, och det står också i leverantörens dokument. Sen kan vi se vilken gateway som du ska lägga till. Det har du också fått reda på från din leverantör. Sen fyller du i den domain name server som du har fått ifrån din leverantör. Nu har jag redan gjort det här. Jag klickar på OK. Och sen trycker jag på OK för att bekräfta att det är de här inställningarna jag vill ha. Då frågar Windows mig om antingen en diskett eller då i det här fallet CD-ROMen. Då sköter Windows om att installera alla de drivrutiner som behövs för att dina inställningar ska fungera. Och efter det så vill Windows gärna starta om för att de här inställningarna ska gälla. Och det vill jag rekommendera om du vill kunna använda internet.